Kapten Skaggs seglade till allmän överraskning nyligen in i Sydneys hamn i en liten båt som han och hans enda överlevande besättningsman hade byggt under sin vistelse på en ö som inte finns utsatt på något sjökort. Fartygets galjonsfigur som för 1,5 år sedan sköljdes upp på Nya Zeelands västkust bekräftade att fartyget hade förlist. Men fram till kapten Skaggs mirakulösa återkomst var ingenting känt om hur förlisningen hade gått till eller vad som hänt med de 192 strafffångarna som skulle föras till straffkolonin, de 11 soldaterna och de 29 besättningsmännen. Enligt kapten Skaggs kastades han och 2 andra upp på en obebodd ö, där de utstod svåra strapatser i mer än 2 år innan de kunde bygga en båt med hjälp av verktyg och material som de bärgade från vraket av ett annat förlist fartyg som 1 år senare drev i land efter att ha gått under med man och allt. De byggde båten av virket från träd som växte på ön. Kapten Skaggs och hans besättningsman Thomas Cochran, gladiators timmerman, verkade trots sina vädermödor vara i anmärkningsvärt god kondition och var angelägna att få följa med första bästa fartyg till England. De uttryckte sin djupa sorg över passagerarnas och sina tidigare skeppskamraters tragiska död. Nästan alla omkom när klipperskeppet sjönk under tyfonen, men Skaggs och Cochran lyckades otroligt nog klamra sig fast vid några flytande vrakspillror i flera dagar innan strömmarna förde dem i land på den obebodda ön, mer döda än levande. Exakt var den lilla ön där männen levde i mer än 2 år ligger har inte kunnat fastställas då Skaggs förlorade alla navigeringsinstrument vid förlisningen.